know you're on my mind. You really make me come alive. I wanna be here for the rest of my life. Looking for sun rays, needing them good days. Fly me away, away. You're my holiday. Cool like the ocean. Oh shit! Tjena! Välkomna igen till en nytt avsnitt av Ocensurerat. Jag är tillbaks! Go! Okej. Ja, jävla tuttar alltså. I alla fall, jag har varit borta ett litet tag. Vad har jag gjort? Jag har varit borta. Och jag har tränat väldigt mycket. Jag tränade ju, jag vet inte om jag har sagt det, men jag tränade 14 dagar i rad. Och sen så slutade jag eftersom min kropp bara kunde inte kämpa. Varje gång jag ställer mig upp så börjar min kropp liksom krampa, den börjar så här sova liksom. Och jag kände det gick inte längre. Jag har fan ingen motivation. Jag försökte pusha den sista dagen. Sen när jag kom hem så mina ben var helt slut. Och det gick bara inte fysiskt pusha. För varje gång jag ställde mig upp så kunde min kropp inte. Jag ville men jag kunde inte. Så i alla fall så tog jag då en vecka break. Och efter det så har jag fortsatt kämpa igen. Jag är inne på min 5:e dag av träning. Och jag kommer fortsätta träna, men jag vill gärna gå igenom lite. Jag vill gärna samtidigt prata om vad som händer i mitt liv. Vad som händer i världen av nyhetsvärlden som jag kämpar i. Jag ska se om för jag älskar ju väldigt många av mina klipp från TikTok bland annat. Så vi ska se om jag kan få igång lite. Jag vill också träna lite grann för att fortsätta hålla igång träningen. Så varje dag så kommer jag träna 2-4 timmar en hel månad. Jag borde nog ta på mig något. Vänta lite. Vinnelia. Vad varmt det är. Det är så varmt idag. Det är fan 19 grader ute i solen. Och sen är det sol också så det är ännu varmare. Okej, så vad ska vi hitta på idag? Vad ska vi hitta på? Om vi gör så här då. Okej, så här. Ger vi till en sån där. Okej, jag ska ge någon lite roliga klipp. Eller viktiga klipp kanske. Vi börjar Just to med get den out of the front door. Se om det ser bra ut. Ja, man ser det ganska tydligt. Kan vi dölja det här kommentarsfältet på något sätt? Skitsamma, kommentarerna får vara där. It's a huge challenge for me. That's bad. And by the time that I do, I am out of breath. But I prefer to pick up my own food at the grocery store because I'll get what I like. Versus if I tell my mom or my dad, sometimes. Alltså saken var, hur har man kommit till det här läget? Och hur låter man ens barn komma till det här läget? Att man låter deras ego, alltså de har en girighet i skallen. Att de vill, jag vill käka. Jag älskar mat. Men när det börjar, man ser ju det börjar bli ohälsosamt. Man måste anstränga sig mer för att göra saker än att inte anstränga sig. En lätt simpel grej är att få disciplin på det där barnet. Tidig ålder, få disciplin. Hennes föräldrar har inte lagt disciplin in henne. De har inte lagt tiden på att disciplinera henne. Och varken hon själv har kommit till tanken själv att
hon måste disciplinera sig själv för att förändras. Sometimes they won't get it. My parents have to drive me, and I sit in the back of the van on the floor. Wow. So they literally had to fold the seats in the van down, put a blanket on the floor. Is that legal? To like have someone like that? Right in the back of the van makes me Lying down feel on the like floor. I'm cargo. It makes me feel like I'm Like I'm an cargo. animal. If they ever Being crash, she's transported. fucked. Alltså Just to det get är out of the så synd. Men samtidigt så är hon en del av problemet. En människa som sätter sig i problemet får också ta konsekvenserna för problemet. Nice, du fick jävligt mycket mat. Okej. Jag går igenom lite i det här kanske. Det är väldigt mycket motivation och olika saker. Den här ska vi kolla lite på. Han här är rolig. Det ljudet är sjukt. AI:n här att Photoshop kan man börja fylla ut med massa bilder. Alltså det är så sjukt att det kan But here's an issue with that process. Photoshop kan fylla Then ut go back into massa the rectangular rutor. marquee tool and repeat that Han process snackar until you lite om complete the hur man whole left fyller, side. rutor så att det blir These were the bättre pixels generated over resolution. the entire image, and these were the pixels generated piece by piece. Not perfect, but much Alltså better. fan vad coolt. Det är bara så insane. Jag borde förbereda massa videos innan jag sätter igång min podcast. Men idag kör vi lite så här roliga grejer också. Den här tyckte jag var rolig. Get on the floor, you black maggot! Han vågar skämta. Han är förkänd med humor. Do I look like a cop? Yeah. Okay. Just making sure, Respektera. because I am a cop. I am a cop. Get on the floor, you big backy bitch! Blacking bitch. What is that? Free! See your hands, you gorilla-loving banana Kool-Aid chicken lover! Han bara what the fuck. All right, Good man. boy. You have a beautiful family. Let's go ahead and talk this out. I know you're pointing the gun at me, but let's just talk this out, man. You got 5 kids Alltså at dessa home. klippen It's är okay. 7 Let's just talk it out. Come here, for old sakes. Come here. Come here. Det är så, alltså det är så sant i USA. Okay, good job, man. Yeah, even though you had a weapon, it doesn't matter. Det är därför den här Black Lives Matter-rörelsen faktiskt startade. För det fanns så mycket rasism. Det finns rasism och det kommer alltid finnas rasism. Där folk beter sig illa mot folk som har en färg. På tal om barn. Det här är fan spännande. För jag funderar väldigt mycket på om jag hade skaffat barn så hade jag varit väldigt pedagogiska med mina barn bland annat. Och jag hade hjälpt dem, jag hade försökt kunna förstå dem, prata med dem, vara öppen och ledarskap, lägga åtminstone 1 eller 2 timmar hela livet med mitt barn så länge mitt barn vill spendera tid med mig. Det tror jag är väldigt viktigt och det gäller också att kunna lägga tid så här typ. Asking an important question to my kids. Anything you need more from me? Like, as your dad, is there anything I could be doing better? More one-on-one time. More one-on-one time? Okay, so if you're thinking about one-on-one time with me, what kind of stuff would you like? Or maybe cinema. Okay, so Maybe like going to a restaurant. okay, so going out to eat, maybe going to the cinema. So if we set up a day where we go to the cinema and go get food, Yeah. that would be good for you, yeah? Yeah. More stuff like that. Yeah. Alright, cool. As your dad, is there anything I could be doing more of? Is there anything you need from me? I'll probably share more time together. What, all of us?
Me, you, and Tyler. No, I'm saying you with me and you, Tyler. So one-on-one time. Yeah. More one-on-one time. Okay. Doing anything in particular? You want to see Creed 3? Alright, we'll make that happen. More one-on-one. Lovely. But to be honest, I thought his answer would be different because he's older. Same thing. More one-on-one time. Now that does. Spännande. Universum. What is the one fact about the universe that blows your mind the most? One, just the size and scale of it. I mean, in the piece of the universe we can see, there are something like, roughly, 2 trillion galaxies. We haven't counted them all, but that's an estimate based on surveys of the local universe. 2 trillion, 2,000 billion galaxies. And each galaxy is, let's say, around the size of the Milky Way. Some are bigger, some are smaller, but the Milky Way has 400 billion stars in it. It takes light over 100,000 years to cross a galaxy. And there are 2 trillion of them in a piece of the universe we can see. And we're very sure that that piece that we can see is a small bit of what may be an infinite universe beyond. We don't know, actually. And I always say, don't get worried about that, because nobody can picture it. It is impossible to visualize the scale of the universe. Jag har alltid tyckt om existentiella frågor, bland annat. Alltså hela grejen med universum, vart allting leder. För detta också, om vi snackar om frågan om Gud, religion och sånt här, vart allting handlar om. Jävlar, jag blöder ur näsan nu. På grund av pollen. Vad allting händer i universum och vad allting handlar om. Och jag observerar bland annat strängteorin med 11-12 dimensioner. Och det är ganska sjukt att ens förstå dimensioner, bland annat och alla energinivåer som finns i hela universum. Att universum, typ alla energier som finns i universum, först och främst alla dessa energierna som om vi kollar på först 1D, 2D, 3D och sen kommer vi till 4D. Det är terratactium eller vad det kallas. Det kallas att det är kuber i en kubs i kub typ. Jag vet inte hur man ska förklara, för det är otroligt svårt att förstå. Det går inte att föreställa sig någonsin i denna vår värld vad 4D ser ut som. Men det finns 11 dimensioner i strängteorin, vilket är otroligt sjukt komplex världen är. Så allting, vad jag tror, om igen kommer återskapa sig in i en cirkel, i oändlighet. I allting finns det oändlighet. Vi vet inte vad det minsta är, vi vet inte vad det största är. Vi kan observera vad det största är, men ju mer vi observerar kommer vi alltid hitta något som är större, oavsett vad. Och detta har alltid funnits, kommer alltid finnas. För mig är det, jag tror ju, jag säger alltid tro, för detta är något som jag tror på väldigt starkt, för att jag har fått det mer riktat åt det hållet att saker och ting är att vi är en kontinuerlig del av universum. Vi är en upplevelse, en erfarenhet som vi kan kalla för liv. Vi kan kalla det för ord, vi kan kartlägga vissa saker. Och sen så har vi varje, om vi snackar om frivilliga, har människan någon frivilliga? Nej, vi har ingen frivilliga. Vi är fyllda av molekyler. Om du kollar på en molekyl från en sten, du kollar på en molekyl hos mig, ingenting gör mig till mig jämför vad gör en sten till en sten. Det finns ingen skillnad förutom egentligen samma process, vilket är entropin och den kontinuerliga expansionen av universum.
Vilket leder till, om man kollar på atomer och kvarkar och allt sånt här. Jag tror att det finns universum i dessa kvarkarna. Så hur långt ner du kommer så kommer du se samma mönster om igen i parallella eller stora universum, vad man kan kalla, som är exakt samma upplevelse som händer här och just nu. Vilket sker i universum kontinuerligt hela tiden. Nu vill jag inte gå in alldeles för djupt. Jag ska ta lite kort om allting så att vi kan gå vidare. Anledningen varför man aldrig ska gå till hundraårsplatser är på grund av den här anledningen. Ronan! Alltså hundar bråkar på verkligen en sekund. Eftersom hundar är så sårbara till att faktiskt bli skadade, så är väldigt många hundar nervösa när de träffar varandra. Och när de är väldigt nervösa kan det leda till att jag måste skydda mig själv. Ta ett steg så kommer jag skada dig. Och det är alltid någon hund som tror antingen det är lek och bita eller vad som helst. Och de tar ett steg och så blir det liksom bråk. Man ska inte gå till hundraplatser och träffa hundar som man inte lär känna eller uppfostra. Om du ska gå till en hundraplats, men du ska aldrig göra det. Du ska träffa människor som faktiskt har uppfostrat hundar, så ska man få vara en ledare för relationen som byggs upp i det tillägget. Okay. Detta är också väldigt mycket spännande. Detta är också så spännande enligt mig, hela hur Big Pharma funkar. Jag vet att Big Pharma genererar flera miljarder kronor om året. Big Pharma får jävligt fucking mycket pengar, ska jag säga, på grund av medicin, antidepressiva. Vi vill skriva ut antidepressiva istället för att få folk och lära sig varför de är deprimerade, så skriver man ut antidepressiva istället för att få, när folk har ADHD, istället för att lära sig hur koncentrerar man sig bättre, så vill man skriva ut amfetaminer för dessa människorna. Och man börjar först med konserter, vilket är fucking skit, vilket jag har testat. Och när man blir utskriven konserter först, vilket är typ, det kostar typ 1/10 av amfetamin, vilket skapar extrem koncentration i hjärnan. Du är så fokuserad här och nu hela tiden. Du glömmer bort allt runt omkring dig, så du är så fokuserad. Och först konserter är otroligt fucking skit. Jag testade det och jag läste faktiskt på att det kostar typ 1/10 vad det kostar amfetamin. Jag minns inte siffran, men det kostar mycket mindre för det är syntetiskt. Och jag fick detta först och jag mådde så dåligt. Jag hade självmordstankar efter 3:e dagen och detta visste jag. Allting annat försvann runt omkring mig. Och då började jag inse också, fuck. Den här läkaren som jag hade också, hon pushade detta först mot mig. Alltså jag förstår inte hur man kan vara en läkare om man ska hjälpa människor. Idén när man är en läkare är att man ska hjälpa människor. Men hon så hjärntvättad. Hon visste typ. Hon bara, men hur är det med självmordstankar? Alltså, hon försökte inte hjälpa mig. Hon gjorde bara sitt jobb. Hon visste att hon skulle pusha den här medicinen. Och saken är, hon tjänade inte ens mer pengar på att pusha detta på mig. Men hon pushade det på mig. Det är så fucking sjukt, dessa människorna. Det är så sjukt. I alla fall, vad hon borde ha gjort egentligen. Hon hade pusha, så här känns det, pusha ut detta till mig, pusha ut amfetamin till mig direkt, låt det testa. Jag berättade allting hur jag kan få dessa känslorna utan behöva något av dessa drogerna. Jag vet att om jag tränar, jag har en bra sömn, bra allting, så kommer jag få dessa amfetaminkänslorna naturligt. Så använd inte fucking skit. Det ni borde göra istället är lär er om näring. Lär om näring, mycket om näring. Vad kroppen behöver för näring och vad varje näring gör mot kropp. Vitaminer, mineraler, allting.
kalorier och kolhydrater. Läs om det om ni vill lära er om hälsa. Olika fetter, nötter som påverkar hjärnan, bra för hjärnan och allt. So many different signs that you should be reading from your body to identify nutritional deficiencies. If you're excessively yawning, okay, that usually means you are deficient in iron. Now the next one is air hunger, where you just can't get enough air. That means your body's too acid, which usually is a B1 deficiency. Next one is the twitching underneath the left eyelid or anywhere in the body. It's called tetany. It's excessively alkaline, and you need to acidify the body with apple cider vinegar, like 1 tablespoon in a glass of water. High blood pressure or high pulse rate. That is a classic potassium or vitamin D deficiency. Next one is muscle weakness, classic sodium deficiency. You need more salt. And the next one is bloating. Okay, if you have bloating, that means you need more acid. Take something called betaine hydrochloride just before you eat. Now, if your lower back is achy, chances are you need vitamin D. And if you're cold intolerant, chances are you need more iodine. Now, the next time your body talks to you, don't try to suppress it with a drug. Find out the deficiency that's really causing it. There are so many different... Yep. Hälsa. Viktigt, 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 viktigt. Were you like... Okej, hur en bögperson insåg att han var bög? Like aware that you were gay at that point? I don't remember. I think I was in the denial phase. I would watch gay and then immediately after be like, no. I love that. Dude, like so many times I would watch gay and be like, that's a one-time thing. Just a minute. Just and I would delete it and be like, that's it. That's all I need. And then every time I'd get again, I'd be like, here you go. GayTube or whatever the fuck. Google GayTube comes No! Were you like aware? Den här är otroligt cool. Detta är vad AI kan göra nu för tiden. AI image possible by getting an AI to describe it and then generating it again. This is AI telephone. I wanted to throw a curveball at this, so I just made a bunch of squiggly lines and I asked Midjourney to describe it. A colorful drawing of a person with many colors in the style of squiggly line style. Boom. That's fantastic. Kind of looks like a drawer of rubber bands. I love this. The art of human angst and depression. I see that because the head. Realistic chiaroscuro. Chiaroscuro. The treatment in light and shade and painting. We learned stuff here. Wow. You can definitely see the inspiration. A woman in a colored hooded scarf with long red hair and chest. Rainbow core. This is a really, really cool image. What an outfit. An abstract image featuring a girl with long hair. Intricate body painting. We finally got away from the tangled mess. A girl with colorful paint on her face wearing hair wrap. Master of the spray paint. What a final image. We went from my squiggly lined mess to this gorgeous indigenous image. Technology, man. And this is rainbow core. Let's get... Fy fan. Jättehäftigt med AI nu för tiden. AI kommer ta över världen i de flesta områden. Och nu är det bara upp till människan att fortsätta göra sitt liv. Jag tror, på tal om AI också, jag tror människan är redan AI. Det finns en hög sannolikhet att min hjärna, min tanke är redan AI, och så är det redan kompressat till en tanke där vi har förmågan att lära oss saker, vi har förmågan att växa. Vilket behövs genom tiden, och det är optimalt att växa vid en viss hastighet också. Vilket är så coolt. Om man tänker sig vart AI är på väg, så kommer man se att alla funktioner som en AI kan göra uppfylls redan i den takten som människans hjärna är uppbyggt av. I wanted to swing on this bar, do a flip, and grab this next bar across all of these bars. Now, I wanted to do that without any extra swings, which was going to make it pretty difficult, but on just my third try, I made it all the way to touching the last bar. All I had to do was hang on. And on just my fourth try, somehow I managed to get all the way across and end with a double flip. And that made me really... What's the smallest thing you can think of? Maybe a penny or a button? How about a Cheerio? Its height is about 1/2 of a centimeter.
For comparison, there are 100 centimeters in a meter. Let's go smaller, a grain of salt. This is about 0.3 millimeters. There are 1,000 millimeters in a meter. And even smaller. Bacteria are only a few micrometers. There are 1 million micrometers in a meter. A virus is about 20 to 300 nanometers. There are 1 billion nanometers in a meter. The diameter of DNA is about 2 nanometers. The size of an atom is only a few angstroms. There are 10 billion angstroms in 1 meter. When you think of an atom, you probably picture something like this. On the outside, you've got electrons that have a negative charge. In the middle is the nucleus. It's made of neutrons which have no charge and protons which have a positive charge. This model's a good starting point, but there are a few things here that don't quite agree with modern science. For one, the size of the nucleus is a lot smaller than this. If I animate it to scale, you wouldn't even be able to see it. The same thing with these electrons. Another thing that's inaccurate is that electrons orbit the nucleus just like a planet orbits a star. Unfortunately, this is still taught in many textbooks, but it's just not correct. Let me cover some background first. Over 2,000 years ago, ancient Greek philosophers had this idea that everything was made of tiny particles. They called these tiny particles atoms. It wasn't until the 1800s that we finally started using science to prove that these atoms really exist. First we thought atoms looked like this. Häftigt, häftigt, häftigt. Ska vi kolla lite vad som är fel på vad som står fel i Bibeln. Jag tycker om det här. Says that none of us are good. The Bible also says that women aren't allowed to speak in church. The Bible also says that people with disabilities cannot approach God. The Bible also says to stone women who aren't virgins when they get married. The Bible also says to take your disobedient children out to the streets and let all the neighbors stone them to death. The Bible also says that if two men are fighting and one of their wives sees it happening and goes to defend her husband, she's to have her hand cut off. The Bible also says that without the shedding of blood, God can't forgive sin. The Bible also says to walk up to neighboring cities that don't belong to the nations nearby and to either enslave them or kill them all, and then take the women and children as plunder. The Bible also says that you should be stoned to death if you accidentally work on a Saturday. The Bible also says that unless you hate your mom, your dad, your sister, your brother... Jag råkar jobba på en söndag. Tänk om religion fortfarande hade varit den största delen av världen just nu. Och jag bara jobbar på en söndag. Vem har inte jobbat på en söndag här alltså? Vem har inte jobbat på en söndag? Räck upp en hand. Jag har jobbat på en söndag och jag borde bli stenad till döds. Brother and yourself, you can't serve Jesus. The Bible also says that if you look at someone with lust, you should rip out your own eyes. The Bible also says that if someone steals from you, you should give them more things to steal from you. The Bible also says that if somebody is attacking you, to let them continue attacking you. Don't fight back. The Bible also says happy is the one who takes your infants and dashes their skulls into rocks. So why again should I care what the Bible says? Spännande. AI was just added to Photoshop, and this is going to be an honest review. At first lång tid jag har kvar. Jag har 2 minuter kvar. Wow, tiden går fort här. glance, it's really cool, but I'm here to check it out and teach you how to do it. So I downloaded this off of Midjourney. It's just an astronaut in all white room. So let's go ahead and use this quick selection tool. Okay, so we have the ceiling and the walls. Let's see if we can make this like 1970s wooden ceiling. It's completely changed the vibe. Okay, it almost looks like bamboo. Okay, so now let's add a big chandelier. Lasso tool. I guess we could make it like this, right? Elegant chandelier. We have this, and this. This kind of blends in more with the room, but I like this. Let's go ahead and add a futuristic
sports car. Okay, so this one is cooler. And so now we can actually grab the entire ground. Let's do marble floors. Ooh, that's kind of clean. Wow, it's got rich texture. That's crazy. Now let's make this generative fill. Open how is this so garage. Okay, yeah, now insane? that has some light coming through. And we're just gonna select all this good stuff. Nice wooden ser ni det, house. eller? Okay, well, this is a little house, but you know what? I kind of like it. Painting of nature with wooden frame. Alltså, tänk dig så mycket jobb och arbete, fantasi vi kan fylla upp nu för tiden. Vi kan göra så mycket med livet. Snart är... Oj, det tog faktiskt tiden slut. Det har gått en halvtimme. Och jag får gärna tacka så jättemycket för att ni har kommit in här. Jag ska försöka uppdatera lite mer. Jag ska försöka hitta mer spännande saker till podcasten att göra eller prata om. Just nu är jag fortfarande i en övningsfas. Det här med att jag steppade bort från Jimmy och vi bröt oss loss från det. Det har även tagit mig ett stort steg att kunna ta ett steg tillbaka och kunna kämpa för någonting som jag verkligen vill göra. För jag vill kunna... Saken är, jag vill bara ha en plattform att prata på. Och för mig är det väldigt viktigt att förespråka en viss sanning och en viss kärlek fram till människor. Så att alla... Så att man kan skapa en diskussion. Det handlar om att kunna skapa diskussionen. Det handlar inte om att jag är bättre än någon annan. Det handlar om att mina ord är starkare och bättre. Och då kommer vi komma överens om någonting åtminstone. Men det handlar om aldrig att jag är bättre än någon annan. Det handlar om orden jag säger eller orden någon annan säger. Och därför det är så låter jag orden säga sitt. Och låter folk lyssna och göra sina egna tankar. I alla fall, tack så jättemycket återigen för att ni har varit här. Ocensurerat heter podcasten. Och jag kommer snacka om ocensurerade saker och även humor på alla olika sätt. Så tack och lov för att ni har varit här. Vi ses i nästa avsnitt. Woo! Ha en god sommar.